När... Den första Göta kanalfilmen kom för 41 år sedan faktiskt. Nu är det alldeles snart dags för premiär av den fjärde filmen, Vinna eller försvinna. Om du hade älskat mig för den jag är, så kanske vårt förhållande hade haft en liten chans. Åh, okej. Ja, visst. Så det är mitt fel då. Ja, men du ser ju aldrig mig. Jag kanske är skitbra på att köra båt. Okej, bra. Om du är så jävla bra på att köra båt, så varsågod och gör det då. Vet du vad vi kan göra? Ja, så här gör vi. Vi kan tävla om det. Jävla pissidé. Mm. Vad är det för idé? Vad pratar du om? Vi kan racea om det. Den som vinner får varvet. Är du nöjd då? Nej, vad löjligt. Vad snackar du om? Nej, vi kan köra tävling på kanalen. Du är sjuk! Ja. Nu ska vi tävla igen. Det ska tävlas på... Vad bra. Men Petra, vad bra. Då ska du få din tävling. Vill du ha en tävling ska du få en tävling. Bra. Jag antar utmaningen. Vad duktig du är. Bra. Bra. Hej då. Hej då. Vilken spänn, vilken tät scen. Otroligt spännande. Lite knastrig stämning. Varmt välkomna hit alla tre. Tack. Emma, Per och Eva. Tack. Fjärde kanalfilmen. Kan det gå bra, höll jag på att säga, men det har gjort tre innan. Jag har det. Menar om det går bra i form av att vi kommer i mål, tänker du? Alltså rent i filmen? Eller liksom? Nej, men som film för fjärde gången. Ja, vi hoppas en ju på det. En utmaning att ta på sig, menar jag. Ja, jo, men det är det ju såklart. Det finns ju förväntningar. Men också, så, ja, publiken är ju liksom... nermald på något sätt. Där. Det är upptrampad bana. Vi serverar på ett sätt, så är det ganska... Jag känner ganska frihet i det där. Att liksom, det har gjorts. Och nu har vi kunnat leka med det på något sätt. Och göra våra grejer av det. Ja. Eva, du har varit med i två tidigare. Ja. Vad skulle du säga att skillnaden har varit den här gången? Ja, skillnaden bland annat är ju faktiskt att min pappa i filmen, Janne Loffe Karlsson, inte är med oss längre, och flera andra som inte är det. Och vi har fått in lite nytt blod. Det känns ju fint. Men... Du är ju den enda som är överlevande. Ja, det betyder ju att jag snart också kommer dö. Men överlag... Passa på att titta nu. Skillnaden är ju... Liksom, skillnaden, eller så här, hur många gånger kan man åka på kanalen fram och tillbaka? Uppenbarligen ganska många gånger. Ja. Det som är nytt nu är att Emma är med, vi har ett manus av Rickard Ulfshammar, skitkul, och vi har en helt ny liksom cast och ensemble, och vilket känns så jädra roligt. Och plotten är ju ändå roligt. Det är liksom ett bodelningsdrama. Ja. Folk skiljer sig i sommartider, och det här, vi är ju inte bättre än så. Nej, det ska gudarna veta. Men, det ska gudarna veta. En liten ny sida av dig också, Per. En lite allvarsammare sida som vi kanske inte var vana att se innan. I det klippet vi fick se i alla fall. Jaha, ja, men här bygger vi upp konflikten lite. Mm. Absolut. Det måste ju vara på riktigt, så vi känner att den här bodelningen ändå ska ske längs kanalen, så vi får lite tävling in i det. Men det känns bra. Det känns bra. Och det blir en ordentlig tävling. Är det kraschade båtar och sånt att vänta, eller? Ja, det får man säga. Folk kommer trilla i vattnet och båtar kraschar, ja. Och Emma, det är ju din regidebut när det gäller långfilm. Hur har det varit att regissera de här två? Regissör, fritidsledare. Nej, men det har ju varit fantastiskt. Alltså, det är ju den här casten, det är ju en drömcast. Och de här, ni är otroliga. Alltså, jag har aldrig sett er så bra, om jag får säga det själv. Nej, men ni är fantastiska. De är fantastiska. Och det är en ny sida av dig, Per, även om du sitter här och är lite ödmjuk och inte vill erkänna. Men, vet du vad som var fint? Det är en komedi, den har sina premisser, det vet vi. Men det som är fint är att eftersom det ändå handlar om ett ämne som är ganska jobbigt för många, det vill säga två föräldrar som inte ska vara tillsammans mer, och barnen mitt i. Det är väldigt fint om man kan ta det på allvar när man ska ta det på allvar. Så att scenerna ska ju ha en botten, även om vi liksom är komiker och kan spela så. Så att det har ändå varit en fin sak. Klangbotten är mörk, vilket gör att det blir väldigt dråpligt och roligt. Så att, och det är ju fint att det får vara det. Det är inte så att vi har partyhatten på och clownnäsan. Det är inte så man... Skilja sig! Ja, nej, men det är inte så man... Det är inte så den här filmen är gjord ju. Och sen är det liksom... Ja, det är ju väldigt fint med Thomas von Brömsen är med också. Ja. Så fantastiska skådespelare och många fler. Så att det har ju varit... Det har ju varit väldigt fint att få möta ett bra gäng i den här liksom inramningen som är så glad. Ja, men det har varit lite så här smörgåsbord med som man har spelat in, så kommer idag kommer Björn Kjellman, Dylan har varit fantastiskt att det har kommit. Sten Ljunggren och Lotte som spelar Eman som spelar mamma, så här, varje dag har man fått möta massa folk som har kommit in och haft både lite större roller men också i små roller, så har det kryddats upp med jävla goa namn. Ja, det har ju till traditionen också. Ja, precis, och det var ju också fantastiskt att liksom i realtid få se hur folk
folkkära alla de här skådespelarna är. För när vi var där nere och spelade in vid kanalen så samlades det ju liksom massa folk och boende. Och det var ju... Det var folk sätter ju upp sina solstolar på andra sidan kanalen. Om vi filmar här så sitter ju folk med sina solstolar på andra sidan och kaffetermos. Och så sitter de och så har de liksom liveshow. De, var vi än var så var vallfärdade ju ändå med dit. Man har varit med om något liknande. Men det är så jädra fint. Man ska liksom, att vara folklig på det sättet är otroligt fint. Man ska vara liksom ödmjuk och glad för det fina bemötandet. Det måste vara väldigt speciella förutsättningar att spela in ändå. Det blir som en föreställning, som en teaterföreställning nästan. Ja, lite. Och vilket ju ibland blev mitt jobb och så här, ni gör inte entré på ett scen nu. Alltså, visserligen står det jättemycket publik och tittar. Ja. Det var inte ert problem, men det fanns sådana inslag. Men var det självklara ja från alla tre att hoppa på det här? Alltså, jag var ju tvungen naturligtvis att tänka ett par varv om jag skulle ta med mig an det här, för att det är ju en jätteutmaning. Ja. Men också en utmaning som var väldigt spännande och utvecklande. Så det blev ett ja. Mm. Hur var det för er? Nej, alltså, Emma hade bytt ut mig på middag och betalat, så jag hade inget val. Nej, hur ska jag dra mig ur? Nej, det var jättelätt. Det ena tycker jag gillar Göta kanal också. Jag tycker det är kul, folkligt, brett, familj. Det känns som en jättekul och liksom försöka istället för att tänka så här, oj, ska vi göra en fyra? Så tänkte jag mer så här, fan vad kul att pröva det. Och sen få leka med Eva och att det är Emmas regidebut. Rickard Ulfshammar från Grotesco har också skrivit manus. Och när jag läste manus tyckte jag att det var skitroligt. Så det kändes urlätt att tacka ja för min del. Och jag tackar ju nej. Ja, nej, men jag tackar ju nej. Men det, min grej är att, frågan, det har ju funnits frö till den här filmen har funnits länge i flera år. Och jag har jobbat med producenten Anders och Göran så förut. Så att jag tackar ju nej direkt i ämnesraden på mejl. Nej, vi kan inte vara snälla. Hur många gånger kan man åka den här kanalen? Alltså, jag tackar oftast nej. Men sen gick det något år till. Och sen en vacker dag så ringde de och sa, men vet du vad? Emma Molin ska regissera. Va? Och det är Rickard som har skrivit manus. Okej, jag läser väl då. Och så kom manuset. Och sen så var det roligt. Och så blev jag så nyfiken för att det var just ni. Och sen fick jag höra att Per skulle vara med. Att Dylan skulle vara med. Thomas von Bröms och gänget. Då blev det liksom... Men det tog ett tag. Eftersom såklart, Primis Cinema, fan, hur många gånger kan vi åka kanalen? Mm. Men nu gör vi det på ett nytt sätt. Ja, det igen! Det går att åka den här kanalen. Det gör det. Ja, det kommer väl en 5, 6, 7 här. Nu kör vi för fan. Jag blev lite nyfiken på att säga att du alltid brukar tacka nej. Är det så? Du brukar alltid säga nej först och sen så liksom... Det ska tjatas. Nej, det ska inte tjatas, men det ska tänkas, Per. Jaha. Ja, det har aldrig varit med om. Aldrig varit med om. Ja, jag är ju tvärtom, tackar jag. Nej, men det var liksom såklart. Man vill ju också vidareutveckla sig. Och sen så var det ganska snabba puckar. Ja, det var det. Det var det. Vi liksom från den här sommaren, jag tror det var året efter ju. Ska vi, den här sommaren, alltså det är om 5 minuter. Men mina barn var med på inspelningen och några fick ju sommarjobba där lite. Och vi fick ju stua om så att det blev ett sommarlov som kan funka. Och barnflicka och det var liksom... Mm. Så det blev ändå bra. Det visste man ju. Vi kommer få en bra sommar. Det sa vi till varandra. Ja, men det var det. Och så fick vi bo. Alltså, vi bodde ju också alla hela kasten i den här lilla herrgården. Allihopa stuvades in där, hela teamet och allting. Det var ju lite kollo. Det var ju jävla mysigt. En ypperlig sommar ju. Det var liksom en offer you couldn't refuse till slut. Men vad kommer man att känna igen från originalet då, som ju sitter ganska djupt rotat hos många? Som älskar den här vi har filmen. Nog mest visuellt inspirerats av första filmen. Så det hoppas vi att man ska liksom känna igen. Men ja, det är väl det. Sen har vi lekt med konceptet och försökt göra vår egen grej av det. Mm. Ja. Har du fått mer smak på båtlivet då? Känner du själv att du är sugen på att ge dig ut? Och... Det sa producenterna när vi började med det här projektet och sa, du kommer vilja skaffa en egen båt efter det här. Alltså, du kommer bli båthukt. Och jag känner så här, jag vill aldrig se en båt igen i hela mitt liv. Nej, alltså, det kan jag gått för. Jag hatar dem. Det är filmens absolut största divor. De har betett sig fruktansvärt. De har ju så kränkt. Vi har ju en, alltså visst, vi har båtar som ska krascha, men de har ju också kraschat oavsiktligt. Liksom. Vi har ju ändå kraschat. Olyckor. Absolut. Olyckor, men saker som inte ska hända har ju definitivt hänt. Det var ju otroligt. Ja, men vi hade ju en incident när vi hela teamet stod upp i skogen, båtarna skulle rejsa på kanalen och helt plötsligt så ser vi liksom hur den ena båten... Alltså min båt. Ja, svajar och åker ur bild och så har vi
krasch. Nej. Jo, jag har bildbevis i telefonen. Ja, bildbevis i filmen också. I filmen också, för det blev med i filmen. Det var bättre än vad vi kunde. Och jag bara kastade min utrustning och liksom kutade allt. För det var, som tur var det inte ni som körde båten, utan det var en av våra båtförare. Men och han svarade inte heller i sin walkie-talkie. Nej. Det var liksom som säger, nu har Göta kanal 4 haft ihjäl en snubbe. Alltså, var det värt det? Ja. Det är en tillägnad. Ja. Den scenen i filmen, för ni måste få se den här filmen. Den scenen är ju med. Så det den är med. Och han överlevde. Det blev ju bra värde, va? För filmens skull. Den åkte upp på ett sätt som vi inte hade kunnat få till. Och då fick vi improvisera lite där upp. Jag fick ju klättra upp i den där båten. Fick vi spela på den. Det var ju urbra. Det var fantastiskt kul. Och kanoter har sjunkit. Och liksom. Så det ni ser på film är inte fiktion. Det är mer en dokumentär egentligen, kan man säga. Och ändå fint att alla överlevde, måste man säga. Ingen kom riktigt till skada. Inte ens båtarna faktiskt. Göta kanal 4, alla överlevde. Ja, bara det. Det är en bedrift. Verkligen. Med det här gänget. Men regi. Ja. Du är också aktuell, eller ska regissera, eller hur, ja, Maria Wern? Ja. Alltså efter det här, Emma, är det en bra idé, tycker du, för Eva att ta sig an den pucken? Ja, det kommer bli fantastiskt. Du tänker ju som en regissör. Äntligen, tänker jag. Ja, jo. Ja. Ja. Och du pratar ju om nya utmaningar. Och det ska bli jättekul. Jag kommer börja regissera en av Maria Wern-filmerna som vi fortsätter spela in på Gotland. Men jag har ju 3 veckor på mig, så jag hinner ju... Eller vi har ju förberett mig länge, men om 3 veckor börjar jag. Så att det ska bli kul. Jag ska prata med Emma en del. Spännande. Och så filmpremiär alltså för Göta kanal 29 juli, va? Ja. Mm. Vad är det? Det är en vecka, va? Det är en vecka. Mm. Ska ni gå och se den? Det ska vi definitivt. Inte minst efter att ni har varit på besök. Jag ska se alla visningar. Vi kommer att undra vilka skador som har de riktiga. Ja, det ska man hålla med sig. Ja. Lycka till med premiären. Tack snälla. Tack för att komma. Tack ni som tittar också. Ja, det känns otroligt att få komma hit och få liksom vara med i den här otroligt fina sommaren. Kör. Häftigt.